Ada Andas Royas. Det är öjligknas. Fyra färran utdrar det som mot här var när. Visst vi där sen nog snägga löjne vi gärna 15 net så var det tärka halas allt upp. Det är öjligknas jag. Här har vi haft öjliga sådan tutning för med jocken allt löj. Jag begynte med pappa med någon. Som 5-6 år gammal affärer på att jag har honom och Och så jag tar hemma har jag dömt att se det väl. Han har till ångat till lojka. Till dömst där du cyklar. Och så där skiftar att han tog in. Och tänk gjorde det gott det. Alltså tänk kommer verkligen fri. Jag har alltid utdrar ner en rättligt intressant vinna. Det har alltid. Du har fart absolut den bästa fisken nu. Alltså pröv. Det är gamla fisken. Det har alltid. Och Ungen, det var som att det är ungen som tog mig där lång. Utdraven har jag läggat som ångast då. Alltså, hvis du hoksar med utdraven, det är för de som är väckare och först. Alltså, det begränsar vissa små baten och snäckar du röst ut dem som är och snäckar vad det gör du först. Så det är naturen som själv man anklagar vid väckare, vi har varit vint. Det skulle kunna kasta mest av sig. Ta er, han kommer nästan sprällande på land och allt. Ja, nu har vi haft bara som kört livet och vi snackade vid Bedingsen här. Och han väntade så snart vi går så vi klart. Det här är vi rättliga spänta på oss. Affären är att vi nuttjar maskin och tar höjla, ja. För några år sedan var det lättare ut. Att vi var flera båtar och sånt. Och den samverkan som tar väl med båtarna. Det var faktiskt en glattare stämning. Det var nere i färgen och... Jag vet inte, det var en stämning, men jag vet inte... Det är ganska tojigt. Jag är aldrig fram till när det inte björt. Det är aldrig inte. Nej. Alltså, jag hoppas bara att det blir mer fiskare att få, va? Att ankor av de unga folk som tog mig att kasta sig ut i huvudet. Det är spännande att få oss. Det är spännande arbete. Kanske om du står till tojigt så är det... Det blir så spännande och det är dåligt där på. Jag hade ju en syndrom uppe. Ja, det är det. Alltså, jag har kört upp ett handväg, men det är ju sömmer som kört ner. Ja, det är på en och så, det här säger man, jag minns är ofta han. Det är bara en för tvärfyr. Åh, åh. Och så, det kan inte vara en gulig bräst. Och så, det är gott vad du ser. Ja, men det är också som man väcker med och kameran och stå och gå till himlen. Det är helt det, alltså, det är det. Alltså, det är måste, alltså, det är inte bära. Nej, det lyckas väl så. Va? Jag är inte svårt att fjorta, men det är alltid att... Det ser ofta motsättningar mötas. Det är alltid så digitala videor. Till tröje. Ja, om det inte kanske har sagt att det är dagliga där vi ser man. Och så är det en förfärdig färg. Ja, det är gulliga stötter där man kan vilja se man. Ja. Gulliga stötter. Nej, jag vill svårt att fjorta. Jag vet inte hur vi har något här. Jag är mycket fisk och så lär jag gott där. Ja, så ber jag stamparna sig rej. Så ber jag komma och få bo i kämmar. Så får jag någon snuta. Var det för tvärfölj? Yeah, ja, det är lika fyr. Och det är släst ju det. Det är ett vad jag inte vet. Det är så hård. Yeah. Man kan inte veta det här något. Det är väldigt gott att kunna arbeta samma. Du vet, är du samma om allt? Alltså, höjla allt. Hon plejer törna ut om morgonen och ger hon kaffe så fär jag upp. Och så fär alla arbetas. Och det är korpar. Ja, det är väl det är väl yngst att det var flöjde som hade den där möjlighet. Men det är ganska kyrkare i köttet, men tjocken är riktigt stark väl. Och jag har sagt det med en annan nu, som jag har haft på där och alltså, det kunde haft det som i himmelröj vi är på samman. Så det är såklart som har sagt. Det är väl spännande. Det är väl väldigt spännande. Det var stannat ifrån, stannat upp med gassen. Nej. Det är helt just jävligt. Ja. Elson. Ja. Och i snåsen, gassåsen från motorerna, det gamla. Det har jag lovat, det ska bli fram. Så kanske det var inte den tjauerska som är över. Nej. Nu är allt så jävsare. Det var inte. Fisken vill komma att ta. Det är bara kajda. Ja, det har vi stått där. Det är utvärda folk att ta. Det har vi stått där. Ja, det har vi stått där.